Så där, Jag ska titta på vilka x-värden som ger en positiv vinst. Och Då kan jag ju se här att om jag har ett väldigt litet x här så kommer k som bestäms av 10 gånger x plus 160 att vara ett större tal än i som ges av den här. Så från början kommer vinsten att vara negativ. Och Sen då när jag får väldigt stora x så kommer den där termen troligtvis att dominera. Och Då kommer jag också att få ett väldigt stort K. Så att då kommer vinsten att börja minska igen. Så om jag, ritar en graf, oj, om jag ritar en graf på hur den här vinsten kan tänkas se ut. Sådär. Och då så får vi något sånt här utseende på kurvan. Så. Så någonstans här så skär kurvan X-axeln. Och där, och där har vi x-axeln och där har vi y-axeln. Så någonstans skär den här kurvan v av x, x-axeln. Så mellan den punkten och den punkten då befinner sig den här kurvan ovanför x-axeln. Och då får vi en vinst. Sådär. Okej. Okay. Så det jag bestämmer här då, det är att jag bestämmer. Jag skriver här. Bestäm. V av X lika med 0 för Det kommer att ge den punkten och den punkten. Så. så Först bestämmer jag hur v av x ser ut. och Det är i av x som är det där. x parentes 30 minus 0,4x. och så Sen tar jag minus allt det där. så blir det 10x plus 160. så så v av x är lika med 30x minus 0,4x i kvadrat. Sen tar bort parentesen, byt tecken, minus 10x. Sen är det minus 160. Sorterar om det här lite grann. Det är minus 0,4x i kvadrat. 30 minus 10 det är 20x minus 160. Sätter det här lika med 0 så får jag minus 0,4x i kvadrat plus 20x minus 160 lika med 0. Byter alla tecken för att få ett positivt x kvadrat värde så får jag 0,4x i kvadrat minus 20x då blir det plus 160 och där är lika med noll. Sådär. Okay. Sen dividerar jag med 0,4 överallt. Så får jag att x i kvadrat minus då 20 delat med 0,4. Det är 50. 50 x Sen plus då 160 delat med 0,4. Det är 400. Är lika med 0 på det där sättet. Sen löser vi pq-formen. Så x är lika med halva koefficienten för x med ombyt tecken. Som är 25 plus minus kvadratroten. 25 i kvadrat minus 400. Sådär. 25 i kvadrat minus 400. Vad är det? Jo det är 225. Och Kvadratroten ur 225 det är 15. Så x är lika med 25 plus minus 15. Så x1 är lika med 25 minus 15. Och Det blir 10. Och X2 är lika med 25 plus 15. 25, 35 det blir 40. Så där har jag mina x-värden. Så där har jag alltså 10 och Där har jag 40 och mellan 10 och mellan 40 så har jag en vinst. Svar eh, Positiv Vinst Om X är större än 10. Är den precis 10 så blir det ju varken vinst eller förlust och den ska vara mindre än 40 för vid 40 så är det ju varken vinst eller förlust. Så mellan 10 och 40.